Alexander Rudd, förlust mot Finland i finkampen. Ja, de är bra som alltid. De är lite hetare än sist. De är riktigt bra omställningar som vi inte är riktigt med på. Vi blir lite överraskade. De har lite mer boll än oss, tvärtom sist. Ni gjorde ändå ett tappert försök där i slutet. Vad var det som gjorde att ni inte räckte hela vägen fram? Ja, de var väldigt effektiva och vi var inte det. Det var väl det som avgjorde oss, som sagt, att de var väldigt effektiva i sina kontrar och ställde om snabbt. Vad säger du om din egen match? Helt okej. Inte nöjd, men kan bättre. Och sen så straffläggningen då, den förlorade ni också? Ja, som jag ser det, de missar väl fem straffar egentligen, men de har ju sjukt tur att få gå på målvaktens händer och studsa in alla de tre sista. Och vi är lite oflyt. Var någonstans tycker du ändå att den här matchen avgörs? Ja, det är som jag sa, att deras omställningar gör dem väldigt bra. Vi är inte riktigt med och vi straffas. Det är där det avgörs. Nu väntar ju ett VM inom kort. Vad betyder det att förlora mot Finland så här nära in på ett VM? Ja, det betyder inte så mycket egentligen. Vi vet ju att de är bra. Det är bara att kriga hårt fram till maj och träna. Och tackar vi så mycket. Tack så mycket.